Tjena. Hej, kändismannen. Yes. Idag är den 12 februari. Jag gör bara en liten kort video bara. Ja. Nu går jag till min fotbollsträning. Yes, det är idag. Ja. Yes. Det här är vardagsvideo nu. Ja. På vardagsvideo. På väg till träningen. Idag. Sen hem igen. Ja, jag åker taxi nu. Ja, min pappa har andra grejer. Fixa. Ja. Jag tar hem taxi igen. Hem och fixa mig själv. Sen åker jag igen. Så jag tar bussen till farsan. Ja. Yes. Sova hos honom. Och äta god mat. Ja. Och mitt oss. Jag, pappa och finaste Lena. Lena är faktiskt bästa. Ja. Vi kan höjas. Yes. Jag har nu min miniplanerande 1005. Om ni vill göra mer för mig. Och kommentarer, lacka dem upp. Ciao.